tårta. Ja, du hörde rätt. Idag så ska jag göra en frukosttårta. Eller det riktiga receptnamnet är lyxfrukost. Oh. Fryst yoghurtårta på granolabotten. Eller granolabotten, jag vet aldrig hur man uttalar det där. Men ni vet det som är så myslig, granola, granola. Jag hittade receptet på Veggomagasinets Facebook-sida. Så att jag länkar deras sida här nedanför. Men videon är i samarbete med Planty. För att man behöver nämligen en förpackning med soygurt för att göra den här frukosttårtan. För det är den, alltså man ska frysa den och då fryser man in hela tårtan. Alltså det här är själva liksom huvudingrediensen. I det receptet som vi hittade så använder de vaniljsmakad. Men gud, hur säger man? Alltså soygurt med vaniljsmak använder de i receptet. Och så gjorde de som en mangosås ovanpå. Men jag kommer testa att göra med den här blåbärssmaken. Så att det kommer bli en blåbärsfrukosttårta. Och så under så är det sån här granola botten. Och sen istället för mangosås så har jag köpt den som en blåbär. Så att jag kommer göra som en blåbärsglaze. Och sen så kommer jag frysa in och så kommer jag skära. Alltså gud, det ser ut som cheesecake när jag kollade på Mattias video. Alltså som kör Veggomagasinet. Det här kommer bli så bra och det verkar så sjukt enkelt också. Så att jag har byggt ut lite av de här ingredienserna i originalreceptet. Och det du behöver för mitt recept är 4 deciliter färdig granola. Eller granola. Kan någon berätta hur man ska uttala det? Granola eller granola. 1 deciliter kokosolja. Sen behöver du ett paket eller en förpackning med soygurt. Jag använder då blåbärssoygurt. 2 deciliter frysta blåbär. Och sen lite vatten och massor med färska bär till dekoration. Ifall du är fancy as me. Okej, nu kör vi. Vad är det för fel? Oh my god. Jag hade inte öppnat den. Okej, vi gör det. Och sen så ska man också klippa en remsa utav bakplåtspapper som man liksom lägger. Man bara lägger den runt så där tror jag. Jag tror man bara la den runt. Jag testar. Nu så ska vi mixa den här granolan lite grann står det. Jag vet inte varför, men det står att man ska göra det. Då gör vi så. I där. Lock behöver vi. Oj. Jävlar, det här blir bara smulor. Nu ska vi blanda den här granolan med 1 deciliter kokosolja. Så. Sen ska vi trycka ut det i formen. Och nu, time for Planty blåbär. Och då häller man bara över det här. Alltså en hel förpackning över den här botten. Gud vad gott det här luktar. Ni vet, jag håller alltid på att tjata om att det luktar och smakar som glass de här. Och den här gör det. Skaka lite. Och nu, skjuts in i ugnen. Mattias hade den inne i 6 timmar så att, ja, vi kör väl på typ 6 timmar. Jag tar och gör såsen redan nu medan jag väntar. För vad ska jag annars ägna mig åt i 6 timmar? Frysta blåbär. Som man först ska tina. Och sen ska man bara mixa dem. Och så kan man hälla i lite vatten ifall man vill. Så jag tinar dem här. Och sen häller vi i dem här. På med denna och kör. Jag tror jag ska ta lite sån här vaniljpulver och ha i för att det är gott med vanilj. Bara lite typ ett kryddmått ungefär. Oh! Det där är inte ett kryddmått, det är en matsked. Usch, det ser ut som snus. Så, då kör vi igen.
in den här i kylen. Där. Och sen så sitter väl jag här och väntar i 6 timmar då. Så vi ses om 6 timmar. Nu är klockan 11 på kvällen och den här frukosttårtan har stått inne i frysen i 6 timmar. Jag hoppas verkligen att den är hård rakt igenom så att inte när jag skär liksom att det rinner ut massor med sojgurt. Men vi får se. Så det vi ska göra nu är att ta ut den från formen. Hälla på den här blåbärssåsen och sen garnera den, eller dekorera den eller vad det heter. Om ni ser någon i bakgrunden här borta som sitter, där är det blått, så är det Anders som sitter och jobbar bara. Don't be scared. All right, här har vi den. Nu hoppas jag att inte den här frukosttårtan går sönder. Okej, okay, looks good. Oh, it's so pretty! Då häller vi på min blåbärssås. Som har verkligen, alltså den har blivit så tjock i kylen. Men jag tror inte att det gör någonting. Hellre som sagt är att den är lite för tjock än att den är för vattnig, tror jag. Och på receptet då bara spred han ut såsen över hela tårtan. Så jag gör samma. Nu ska vi dekorera här. Så, det här är kanske inte den finaste tårtan ni har sett, men tänk er själva att få den här tårtan till frukost. Oh my god, så nu hoppas jag bara att den smakar gott för att den är ju fin, alltså det ser så fräscht ut med alla bär. Mm, hör. Perfekto. Mm. Nu ska vi se. Brain freeze. Det stod i receptet att man skulle låta den vänta i 20 minuter innan man började äta på den. Och jag har bara låtit, alltså den kanske varit fram i 5-10 minuter. Max 10 minuter. Så att den är lite för kall, så man kan inte riktigt tugga på den. Men om man bara suger på den då. Mm. Jag måste ha lite bär. Mm. Är den god? Vad mer? Gillar du den? Ja, vad god. Ja, men visst är den, och tänk dig också, alltså har du sett hur fin den är, babe? Alltså tänk dig ifall jag varje morgon skulle väcka dig med den här tårtan. Ja, det blev väldigt lyckligt, jag säger. Men tänk vad sjukt bara liksom att få en tårta till frukost, alltså my life is complete. Nej. Oh my god, tack så mycket för att ni tittade idag. Jag länkar receptet här nedanför och jag tycker verkligen ni ska testa. För att det var svingott och inte minst så ser det så sjukt trevligt ut. Alltså tänker och mötas utav det här. Ha en fin dag. Puss puss, hejdå.